Malmöfestivalen 2015 är här. Precis som förra året blir det Langos, Lakritsremmar och Lasse Stefans. Men programmet bjuder också på tunga kulturinstitutioner som Malmö Stadsteater, Moderna Museet, Skånes Dansteater och Malmö Opera. Och då gör vi till exempel Malmö Opera en helkvällsopera av Eugen Onegin, och det har vi aldrig gjort, alltså någonsin på Malmöfestivalen. Så det är ju två akter med paus, full kör, orkester och solister. Jag är mycket, mycket nervös, för jag hoppas att det kommer folk. Årets Malmöfestival pågår som vanligt i 8 dagar, har 1150 akter på 32 platser. Bland annat blir det interaktiv dans på 12 olika platser, och den som vågar kan testa sin höjdskräck i 2-10 meter höga hinderbanor på Stortorget. Men de flesta kommer ju ändå för maten och musiken. Nytt år har vi bland annat på drycksidan har vi PET-flaska, ekologisk öl på PET från Spendrup som är helt nytt för i år. Vi har ett nytt område som heter Kök på besök som ligger på Gustav Adolfs torg. Där har vi samlat en del Malmökrogar som kommer samsas tillsammans med 5 stycken mikrobryggerier från runt om i Sverige. Vi har en dubbeldäckare på Stortorget, en dansk dubbeldäckare med en jättefin andra våning. Man kan sitta och titta på konserterna på Stortorget. Och sen har vi ju, förutom det har vi det standard, vi har bytt ut en del langos mot lite nya grejer, så att det blir ganska mycket nytt i år. Men det finns väl langos? Absolut, det kommer alltid finnas på Malmöfestivalen. Vi har väl en 3-4 stånd med langos, och det är inga problem. Berätta Jakob, vad är du riktigt nöjd med i år? Ja, men det är väl såklart att Joakim Thåström spelar på festivalen, samt att Little Dragon kommer hit och spelar i år igen. Det är jag väldigt stolt över. Har du någon sån där band som man verkligen ska hålla kiksen på som kan komma bli riktigt stora, någon uppstickare? Ja, men Alice Boman tror jag kan bli väldigt stort. Spelar här på Gustavscenen bakom oss. Och jag tror även Sina Bosei, som redan har fått ett stort genombrott, kommer bara bli större och större. Vädret är viktigt för både besökare och arrangörer. Och generalen säger sig ha god kontakt med vädergudarna. Ja. Om man tittade på prognosen i måndags så såg den ganska dålig ut. Men nu har vi pratat igenom det här, och går man in och tittar på prognosen nu så ser den fantastisk ut.